Rapporterna haglar, börsen ska upp och Ture säger köp i ett gammalt Beijerbolag. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 9 juli och Stockholmsbörsen ska upp över 1% efter gårdagens fall om man får tro förhanden. Detta trots att oljepriset har gått fram och tillbaka. Under natten så passerade det tillfälligt $80 när det sjunkit tillbaka någonting. Ture, vad säger du om den glada börsen? Ja, men börsen är glad och tror väl inte riktigt på en full återgång till krig. Trump var ute och lugnade marknaden lite igår och sen kom det liksom ytterligare attacker, men börsen verkar liksom höra lite grann vad den vill höra. Så börsen är stark. Ja, och vi struntar i att oljepriset stiger, eller? Det gör vi. Vi har glömt det mesta. Nu är det AI som ska driva. Jag tror generellt så är det väl ganska lönlöst att liksom försöka fatta investeringsbeslut baserat på makro. Men över tid är det liksom vinster som styr och den korrelationen är liksom 100% över tid. Så man kanske bör försöka välja bolag som kan liksom styra sitt eget öde. Just det. Och vi kan ju också nämna då att även om priset på olja har stigit de senaste dagarna så är ju nivån betydligt lägre än i maj. Så är det verkligen, och det här kommer nog vara en lite bumpy ride framöver. Liksom förra gången när Obama skulle förhandla ett fredsavtal stod det 20 månader. Nu ska det gå på 2. Det kommer förmodligen bli liksom svårt, men marknaden verkar ha tilltro i alla fall. Ja, och igår så följer börserna som sagt efter att Trump sa att vapenvilan var över. Men starkt idag och USA-terminerna pekar också de uppåt. Sen har det hänt lite grejer på rapportfronten. Norska lågpriskedjan Europris har rapporterat här på morgonen. Koncernens omsättning steg med 3,8% och ebit ökade med 20,7%. Men i Sverige där Europris då har ÖoB, lågpriskedjan, så föll försäljningen med 3,9%. Så är det. Om man rensar valutan så var den lite bättre tror jag, men generellt kan man säga lite sämre än väntat. Man köpte ju ÖoB förra året. Och tanken, de gjorde stor förlust. De har en omsättning på typ 4 miljarder. Men gjorde förlust om 100 tror jag någonting. Och tanken är att man ska vända runt det. Det kommer förmodligen ta lite längre tid än väntat. Men bruttomarginalen ökar i Sverige och kundkorgen växer. Vilket ju är bra. Man kastar ut lågmarginalprodukter inom mycket mat och satsar på mer högmarginal inom annat. Så att liksom ganska ljummet, men de gnetar på och det går ändå i rätt riktning. Men det kommer nog ta lite längre tid att vända ÖoB än vad man tror, som det ofta gör. Ja, och den här ÖoB-nedgången, då skriver de ju själva att det förklaras bland annat av påskeffekter och tillfälliga butiksstängningar kopplade till bolagets ombyggnadsprogram. Så klassiskt rapportspråk, men vad betyder det här egentligen? Men det betyder väl att de gnetar på. Liksom. Det är ingen pangrapport, men de har en gedigen historik. Värderingen är ganska låg. Det är väl ständigt fel pris på Europris, men inte supermycket att ta fasta på där. Vi har också fått sett ett lönsamhetslyft för både Nivika Fastigheter och Logistea som också har rapporterat idag. Så är det. Har du någon tanke kring de här fastighetsrapporterna? Ja, vi har fått Nivika, Logistea, Stenhus och Swedish Logistic Properties då. Alla går väl bara runt och väntar på att de här små fastighetsbolagen ska liksom bakas ihop till några större. Då ska man liksom få ner kostnaderna lite grann, få upp liksom överskottsgraden och upp likviditeten lite också i aktierna, vilket skulle kunna få ner rabatterna. Så det är väl den stora trenden. Klara Bo och Svea Fastigheter gick ju samman tidigare i år. Jag tror vi kommer få se mer av det och jag tror att det är ganska bra för sektorn. Ja, det var ganska mycket snack om det på sista tiden, att det kanske skulle vara bättre om det blev färre fastighetsbolag på börsen. Då tolkar jag det som att du delar den bilden. Så är det. 4C har också rapporterat idag och det är ett försvarsteknologibolag som utvecklar mjukvarulösningar då för beredskap och övning i kris. Och det här är ett litet bolag, de har ett börsvärde på 0,5 miljard ungefär. Men de har ju fått rörelseresultatet från minus 12 miljoner förra året till 13 miljoner plus nu.
vad säger vi om 4C? Ja, men det ser väl starkt ut. Omsättningen växer 26%, ganska rejält bättre än den analytiker som hade lagt ett estimat. Sen ska man säga att de fick ju en stor order från brittiska försvarssektorn på 700 miljoner, utdelat då på 15 år med en indexerad årsintäkt tror jag, och ska då sälja sitt mjukvaruprogram Exonaut som då hjälper till med liksom militär övning och träning. Mjukvaruintäkterna ökar med 52%. Och sen liksom marscherar man ändå i rask takt mot lönsamhet här. 13 miljoner mot minus nästan lika mycket förra året. Så det är ju små summor, men när aktierna är tankat neråt i flera år och det finns ju ändå en försvarsvåg att surfa på där ute. Så att det där Verkligen. Och jag kan kort dra lite andra nyheter också. Konkurrensverket har beslutat att avsluta utredningen mot Hemnet rörande misstänkt missbruk av dominerande ställning inom digital bostadshantering. Så får se om aktien rör sig någonting på det. Sivers har också uppdaterat då sin finansiella kalender och bekräftar nu att rapporten för det andra kvartalet kommer att släppas den 27 augusti. Vilket då innebär att insynspersoner och tidigare ägare har möjlighet att sälja sina aktier innan rapporten, någonting som vi har rapporterat om mycket på efn.se. Och sen har även Lundin Gold släppt en uppdatering om sin guldproduktion som minskade under andra kvartalet jämfört med i fjol. Men bolaget beskriver då samtidigt kvartalet som årets planerat svagaste och uppger att produktionen ökade mot slutet av perioden. Annars är ju gårdagskvällens stora nyhet att Revolution Race gör sitt första förvärv någonsin och köper I Can I Will som ju stor del gör gymkläder. I can I will, är det ditt motto, Tura, i livet? Det får man säga. Det tycker jag låter positivt. Nej, men det är ett bolag som säljer då träningskläder, som du sa, direkt till kund, precis som Revolution Race som är en viktig del. Men även då genom återförsäljare. Man köper 90% av aktierna och har en option på att köpa resten. Det här förvärvet värderar ju då I Can I Will till ungefär 700 miljoner. Multipeln på justerat rörelseresultat blir ungefär 9,5. Och det låter inte allt för blodigt för ett bolag som ändå växer ganska snabbt, har ganska bra marginaler, en bit under Revolution Race egna. Den är säkert tanken att de ska jobba upp med volym. Betalar med liksom mix av aktier, kassa och lånade pengar. VDn där är ju då Paul Fishbeins, alltså Revolution Race VDs gamla trainee som jag har förstått det. Så det finns säkert en bra relation där. Det är intressant ändå att man liksom utökar strategin till att omfatta förvärv. Man har inte gjort det tidigare. Ja, och det ändå ser ganska bra ut. Och möjliga då kompisrelationer och sådär är all ära, men finns det några synergier i det här förvärvet som du ser det? På kostnadssidan ser det väl ganska begränsat ut. Tanken, som jag förstår, är att det ska drivas som ett separat bolag, liksom, vad ska man säga, decentraliserad struktur. Men jag tror att idén är att Revolution Race ska hjälpa I Can I Will att växa i Tyskland och Europa. Hittills är man väldigt starka i Norden, man har inte riktigt tagit steget ut. Jag tycker det är spännande. Min spaning på stan är bara att många som köper Revolution Race-kläder kanske också köper I Can I Will-kläder. Så att det kanske blir en fin satsning in även i inomhusmiljö då för Revolution Race. Ta sig in i gymmen i stan. Absolut, det kan man säkert tänka sig. Jag tror att, eller tycker generellt att mode är ganska svårt och även detaljhandel i allmänhet. Men i Revolution Race så är liksom modegraden inte den högsta kanske, utan det är liksom kvalitet och ganska lågt pris. Och mitt intryck är väl att det ser ungefär likadant ut i det här bolaget man förvärvar. Och det är väl bra och liksom minskar ju den risken ganska mycket om man ska investera i. Så att ska man försöka sig på mode så är det här nog inget helt dumt val. Och apropå förvärv så Svolder köper lite VBG. Vad är det för typ av... Så är det. Ja, men det vad är är VBG för bolag? Släpvagnskopplingar från Vänersborg. Fint bolag. Kollade på det för någon månad sedan själv faktiskt. Ser ganska billigt ut. 10-12 gånger rörelseresultatet tror jag. Marginalexpansion. De har haft lite problem det senaste året. Aktien har gått ganska svagt, men det kan nog bli bra. Känns som ett Svolderbolag också, passar bra in. Och apropå Svolder så har ju du skrivit en ny analys om ett bolag som också ägs av Svolder, nämligen Ependion, som jag har väldigt dålig koll på. Vad är det här för typ av bolag? Ja, men det här är ju då, för de som kan sin börshistoria, gamla Beijer Electronics då, som knoppades av från
G och L, Beijer 2000 tror jag. Som då, och sen blev det Beijer Ref och Beijer Tech tror jag. Beijer-koncernen är lite rörig. Det är lite svårt att förstå hur den har delats upp genom åren. Och ingen liksom, gubbe som har blivit väldigt rik på det heller, så det finns ingen riktig person att ta fast på. Men verksamheten då. 2 affärsområden. Beijer Electronics och då det som heter Westermo. Westermo är det större, mer lönsamma, växer snabbare, säljer liksom nätverksutrustning för infrastruktur. Typ liksom, om du åker tåg så är det liksom routrar och switchar som gör att man kan ha uppkoppling på tåget och liksom datatrafik. Och det gör man då till all möjlig sorts infrastruktur. Elnät, vindkraftverk så att de kan liksom prata med varandra och styra och kontrolleras. Beijer Electronics säljer operatörspaneler som är till exempel då om du sitter på ett fartyg och så har ett avgasreningssystem så kan du sitta och liksom operera det och styra och kontrollera det på en skärm. Och då är det då skärmen och det här systemet som bolaget gör. Så att mycket kunder inom liksom energi, tåg, infrastruktur. Kunderna är typ aktörer som ABB, Hitachi, Siemens, Alfa Laval, svensk Klenod. Så man ligger liksom helt rätt positionerat för de här olika stora trenderna som finns med automation, elektrifiering. Hela Europas elnät ska digitaliseras till 2030. EU ska investera 584 miljarder euro. Så det finns att göra för Ependion och allt ska liksom kopplas upp och kunna styras och man kan flytta också, liksom, de har ju det här som heter edge computing så att man kan flytta så att säga, databeräkningarna närmare datakällorna, vilket gör att svarstiderna kortas. Så allt behöver inte köras på ett centraliserat datacenter. Och det är väldigt viktigt, även om det kan tyckas som en petitess i sammanhanget. Och caset då, framför allt bygger du det på de här fina strukturella trenderna, eller tolkar jag det rätt då? Ja, så är det. Man ligger liksom helt rätt positionerat. Den underliggande marknadstillväxten är väldigt stark. Operatörspaneler och industriella switchar ska växa med 8-10%. Och då har man ju liksom nästan hela tillväxten och så tar man lite marknadsandelar på det. Så att jag tror att de här kan växa 10% organiskt per år och så gneta lite på marginalen på det. Värderingen 13 gånger ebita, då börjar det här bli ganska köpvärt. Så jag tror att det finns mer att hämta här. Ja, för hur har aktien gått på den senaste tiden? Aktien har gått starkt. Den började året ganska svagt. Sen kom en riktig pangrapport i Q1. Orderingången upp 51%. Valutajusterat 57% inom Westermo. Ser vi också även det där på 3 år. Ja, det är en rejäl studs där mot slutet. Om man tittar på hela grafen så är det nästan flat då på totalen. Men riktig pangrapport. Man förbättrar också marginalen inom Beijer Electronics som har varit ett lite problemområde så där ett tag. Gick från 7% tror jag till 11,4%. Och det är också en viktig del. Ska man få upp marginalen så måste man få upp marginalen där. Och de börjar rulla ut den här X3-serien. Ny serie operatörspaneler som har gått bra. Jag tror man sålde till 200 kunder som la nya order, varav 20% var helt nya kunder. Så att jag tycker att det ser bra ut. De har väldigt stark orderingång. Kan man liksom fortsätta rida den här trenden i rapporten som kommer om halvannan vecka, då tror jag att det här kan bli riktigt bra. Och det är alltså en analys som går att läsa sen på efn.se och i Finansmagasinet. Men jag tänker att vi också kort bara kan nämna lite ägarbilden. Som du sa, det finns ingen given person i kanske Beijer-sfären som vi affärspressen intervjuar. Men Stena är största ägare före då Svolder. Så är det och man har ju då bytt namn, vilket man kan tycka är lite sådär varningssignal. Jag tror det är 2022. Det var väl också en del i att Beijer Electronics är ju liksom ett affärsområde som svarar för ungefär en tredjedel av omsättningen. Så att ägarbilden ser väl ändå stark ut. Institutionella, stora, långsiktiga aktörer. Det ser väl fint ut tycker jag. Och Ependion, det namnet, varför tror du att man bytte till det? Vad betyder Ependion? Jag sa det med spansk brytning här innan. Ja. Sen är det väldigt märkligt på alla vis. Ependion, jag tror det betyder investering på grekiska. Eller någonting sånt om jag läst min årsredovisning. Korrekt. Det känns lite Gustav Douglas nästan med alltså Latours. Exakt. Med liksom latinska namn. Nu är ju grekiska kanske inte latin. Men minns ju bland annat Securitas avknoppning som
blir Niskaya, alltså gamla Securitas Systems. Så det blir ni skojar på börsen för att det alltid så vi får hoppas att det har en motsatt utveckling här på Pendion. Mycket härlig börshistoria med Ture Wester. Jag har också fått besked om att vi nu har med oss Plids vd Babak Esfahani på länk här. Och de har också rapporterat på morgonen. Varmt välkommen säger vi till Babak. Tack så mycket. Och ja, men vad är det för typ av kvartal som ni har lämnat bakom er här? Ja, ett kvartal som fortsätter egentligen den riktningen som vi har haft nu ett tag, där vi fortsätter att växa väldigt kraftigt. Så kvartalet kom in på drygt 30% med en rörelsemarginal på dryga 22,5%. Och halvåret är väl egentligen mer representativt för där vi står. Båda kvartalen har varit mycket skillnader mellan både omsättning, valutaeffekter och så vidare. Så man får titta på halvåret för att få en bättre bild. Och där ligger vi på ungefär 35% tillväxt med ungefär en 29% rörelsemarginal. Ja men precis, för att rörelsemarginalen var ju 22,5% i kvartalet men 34,7% i det första kvartalet. Men då menar du då att ja, men, långsiktigt så inte över 30 men kanske runt 29? Ja, det är lite mer representativt för där vi står idag om man jämnar ut alla effekter som omsättningsskillnaderna mellan kvartalen, valutaeffekterna och annat. Vi hade också en lansering i andra kvartalet som kostade mer. Så jämnar man ut alla de effekterna så är rörelsemarginal runt 29% mot en tillväxt på 35% mer representativ för vart vi ligger. Och sen värdetillväxten i installationer föll till 27,5% globalt i kvartalet från 46,7%. Och du lyfter ju fram en då svagare norsk marknad. Vad är det som har hänt här och vad betyder egentligen värdetillväxt i installationer? Ja, värdetillväxt i installationer är egentligen enkelt uttryckt så är det omsättningen hos kunderna, det vill säga vid faktiska installationen. Så det rensar bort lagereffekter hos grossister och elektriker. Och den sjönk, vilket är också fullt förväntat för vi går ju mot marknaden mognar helt enkelt hela tiden. Och det som gör att den sjönk mellan Q1 och Q2 är att vi hade ingen lansering i Q2 som kunde väga upp den väldigt framgångsrika lanseringen vi hade förra året, termostaten i Norge. Så Norge då väldigt förväntat hade lägre siffror för att jämförelsekvartalet var väldigt starkt och vi hade ingen motsvarande produktlansering i samma kvartal. Hej Babak, den här nya LED-panelen LPN01 som ni har lanserat för då kommersiellt bruk så jag förstår det. Det blir ju en jättemarknad om ni kan slå er in. Jag läser att produktionen har blivit lite försenad där. Hur ser det ut med det? Ja, den produkten är ju våran hittills mest komplicerade produkt och vi tillverkar ju allting här i Sverige. Så storleksmässigt och kompletteringsmässigt så är den svårare än allt annat vi har gjort hittills produktionsväg då. Och det har lett till att det varit svårare att rampa upp produkten under lanseringskvartalet som Q2 har varit. Och det innebär helt enkelt bara att vi har fått en liten förskjutning i våra leveranser. Så vi har kommit igång med leveranserna senare under kvartalet än vad vi har hoppats på. Och det innebär helt enkelt bara att vi kommer komma igång i full takt på andra halvåret här nu. Och det är egentligen bara, inget konstigt utan bara en förskjutning i leveranserna för att produkten har varit mer komplex än vad vi normalt har i produktväg. Och det då har lett till att vi inte har levererat ut lika mycket i andra kvartalet som vi har hoppats. Och det hoppas vi att vi tar igen under andra halvåret. Starkt kassaflöde, det är en kassa som har mer än fördubblats på ett år. Vad är planen för den här kassan? Förvärv, liksom, vill ni utöka produktionen eller vad vill ni göra med pengarna? Ja, vi har inga, eftersom vi fortsatt kommer växa vår lönsamhet och växa vårt kassaflöde. Och dessutom så är förvärv ingenting vi har som intresse varken nu eller den närmaste framtiden. Så har vi egentligen inte mycket vi kan göra med kassan annat än att förmodligen framåt börja dela ut eller köpa tillbaka aktier. Så det är det som är så som det ser ut just nu i alla fall. Vår lönsamhet växer och vi gör allting vi vill göra. Så vi håller inte igen någonstans utan vi växer precis så snabbt som vi vill och kan växa. Men dyker det upp någonting nytt tillväxtområde så växer vi redan precis så mycket vi kan växa och vi genererar mer och mer kassa samtidigt. Tusen tack Babak för att du var med oss den här morgonen. Nu ska du få återgå till en fullspäckad rapportdag. Tack så mycket. Ha det gott.
Ja, men Ture, vad är din bild av den här rapporten? Men utropstecknet här, omsättningen är nästan in line, den är något sämre, men växer jättebra liksom i absoluta tal. Det är väl marginalen som är huvudnumret här och väntat tror jag var 27,4, nu kommer det in på 22,5. Det är också jättebra, men sämre än väntat. Jag tror aktien kommer sjunka en del på det här. Det är det som marknaden kommer ta fasta på. Och även då att marginalen som man hade i Q1, 34,7 tror jag, den kanske inte riktigt är uthållig. Liksom över 30% på ändå hårdvaror, det är jättehögt. Sen ska man ta hem produktionen lite grann. Det kommer få upp bruttomarginal lite. Nu tror jag att börsen öppnar så vi kanske ska kolla på det. Ja men precis, men vi kan ju bara nämna lite kort att så här, Plaid har ju varit en väldigt stor vinnaraktie, har gått väldigt bra och det är många som tycker om att prata om Plaid både på och utanför börsen. Så är det verkligen. Ingen hejd, men idag är det väl ändå viss hejd på Plaid tror jag. Precis, nu ska vi se här vad som händer på börsen. Ja, den verkar ju backa då med 12% någonting. 12%, Revolution Race upp 6% ser jag. Marknaden verkar gilla det här förvärvet. Ja, det var väl ganska väntat ändå tror jag. Poängen är ju att om marginalen inte riktigt kan vara så här hög, då ska ju estimaten ner lite grann, då ska aktien ner. Men jag menar för en långsiktig så är det här ett superbolag och kan nog absolut vara ett köpläge om man tror att de här kan leverera framöver. Vi kan också se att Stockholmsbörsen är glad i övrigt. Som sagt, Revolution Race stiger på det här förvärvet. Hemnet fortsätter en ganska stark trend som de har varit i på sistone och boostas nu lite extra då av att Konkurrensverket lägger ner den här utredningen. Nivika upp 6%. Nivika upp 6%. Europris tankar ner 8,5 ser jag. Det var en ganska hård dom tycker jag. Och sen ser vi också att apropå sportkläder så Björn Borg stiger 2,4%, har dubbelhöjts idag på morgonen av Inderes samtidigt som Industrivärden backar något på en sänkt rekommendation. Men en glad börs. Några avslutande tankar från dig Ture? Men Plaid... Lite hejd på Plaid. Viss hejd på Plaid, absolut. Men liksom jättefint bolag. Genom smart bolagsbygge tycker jag. Ibland kan det kännas nästan lite för utstuderat med alla de här inlåsningseffekterna. Men uppenbarligen så fungerar det ändå ganska bra. Långsiktigt ett bra bolag. Idag liten besvikelse på väldigt högt ställda förväntningar får vi säga. Tack Ture för börshistorien och klokskaperna som alltid. Vi är tillbaka klockan 11:45 i Börslunch. Tack! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.